Kevin Cabran, først av alt, hvordan går det med deg? Helt ok. Første kampen på lenge, så, men det var gøy å spille. Og Viking var bra idag. Ja, så tyvärr fick vi inte med oss någonting härifrån. Men hur ser det vara tillbaka med fullsatt stadion och ett Viking i flyvande form? Nej, det var bara gøy att få vara på plan. Jag har inte spelat på 3 månader, knappt tränat någonting, så det var bara gøy. Så sa du slog av någon med var Slovenien King, sa du. Du blev lite diskussioner om någon situationer eller? Ja, men det är väl det ni kallar han eller? Men blev det var det också oeniga om någon ut på banan? Ja, det var han som menade det inte var frispark, men han ville väl ha min tröja efter kampen, så ska jag ge han den efter. Ja. Ja, men hur ser du på, jag måste spara mest om Viking då, det är ju Vikingpodden detta här, så hur tror du chanserna för Viking är utöver hösten? Du kämpar ju faktiskt om något här. Ja, men Viking är bra flow nu. Ser ut som de har jobbat på det de gjorde när jag var här under försäsongen, att de är konsekventa och jobbar på sin formation och relationer och allt det där som vi kanske inte hade förra året, så det ser bra ut. Så vill jag bara önska docker i Stabæk lycka till. Där är det i andra änden av tabellen, men så länge det lever, hoppas jag det. Ja, det är länge kvar. Det är 12 matcher kvar. Vi kommer ta många poäng utöver hösten, så det är inte orolig för. Lycka till i vart fall och tack för att du tog dig tid till oss i Vikingpodden, Kevin Cabran. Tack så mycket. Ha det gott.